ålderman inom svensk fotografering och två av hans elever i en utställning som har den något gåtfulla titeln Indicier. Jag vill undvika att se det här som kort, va? Eller bilder, fotografier. Jag vill känna att det här är den närvaro och som jag kände när jag satt där på de olika, ja, på de olika ställena där jag varit runt. Va? Medan Anders Petersen förbereder sin del av utställningen talar vi om foto och om bilderna förstås. Men också om tiden på fotoskolan i mitten av 60-talet. Om skolans legendariska rektor Christer Strömholm. Och om Anders första kontakt med Christers bildvärld. Jag hade ingen aning om att det var Christers bild. Den upptäckte jag i en tidning, jag kommer inte ihåg vilken. Och den föreställde en kyrkogård, förmodligen tidigt i gryningen. Va? Och det hade fallit snö, va? Nysnö. Va? Och på ett väldigt ödmjukt och väldigt försynt sätt så hade han fotograferat de här små fotspåren som gick från grav till grav. Han hade på sitt sätt berättat om att de döda hälsar på varandra. Och att använda sig av kameran och bild på det sättet var för mig, det var som sesam öppnade. Det var helt otroligt. Christian var ju en person som inte sa mycket. Så jag kommer ihåg när han började en termin och satt sig kanske 100 förväntansfulla elever. Va? Och så skulle denna Christer Strömholm komma. Det meddelades då liksom att han är lite försenad. Ah, så satt vi där en halvtimme. Och så sa återigen Toridan Odor sa det. Han kommer nu, sa han. Han kommer nu. Han är på ingång. Va? Och sen kom han upp. Han gick rakt upp till katedern. Och så packade han upp liksom alla sina filmer. Ja, och vi satt alldeles tyst. Han sa inget. Alltså, du vet att allt det där underströk liksom idén om Christer Strömholm, idén om en typ av fotografi. Man såg ju hela hans sätt att röra sig. Va? Man såg på skäggstubben att det här är en man som har kört direkt från Paris upp till Stockholm och gått rakt in i klassrummet. Va? Och man såg sen också på bilderna, på utställningarna som kom, va? Till minnet av mig själv. Va? Ja, eller hur? Va? Ah, ja, så att, hallå. Hallå. Hallå maestro. Ja, allting är egentligen personsdrama. Men det är väl mitt intresse för den här bestsellern. Bibeln alltså. Då har jag till och med tagit med de huvudfigurerna. Alltså Gud själv. Gud själv har vi där. Har jag där. Och Jesus, helig anden. Du kallar också helig anden för någonting annat. Spermadon och sånt. Berätta varför det. Och hans förhållande med Maria. Och här kommer alltså alla apostlarna. Du ser ju väldigt mycket figurer i en trasesolsits. Bliv till tempel. För mig ett ansikte, eller en vinflaska, eller en disktrasa, eller något så. Allting har som dubbla budskap. Kenneth är en kattmänniska. Kattmänniska? Mm. Jag tror du skulle ha sagt fågelmänniska. Det är klart. Träffas ni på fotoskolan? Ja, vi har ju träffats privat och gjort saker tillsammans och varit i städer tillsammans och så. Mm. Runt omkring på olika gator och olika hotell och så. Kenneth har ju alltid haft en integritet, va? Och sådär. Och han gillar ju fåglar. Han blir klockor och fåglar. Och tecken på något vis. Tecken. Precis. Men titta här på det här. Det där är ju den tyska örnen, är det inte? Ja. Ja, just det. Instängd i. Ja,
Ja, just det. Det är alltid instängdheten om du ser på den. Den är också instängd. Ja. Och sätter ljuset. Ja. Det. Så jävla vackert. Hur pass mycket jobbar Kenneth i labbet? Enormt mycket. Ja. Enormt mycket. Det gör du också. Ja, ja. Man skapar bilden mer och mer i labbet på ett sätt. Ja, precis va. Även om själva tagningsögonblicket är också avgörande va. Men det är riktigt. Va? Förut så kunde man ju ingenting. Nej, men det kan man inte egentligen idag. Det spelar inte så stor roll va. Man kan kunna man kan veta hur mycket som helst va. Men om man inte har känslan för det man gör och för en vision och jag menar, då är det kört va. Annars blir det bara teknik om man inte har det där. Så känns det. Ja. Det är inte mentalsjukhus utan det är Enskede Skarpnäcks psykiatriska sektor va? Och det är olika ställen. Ja. Och det är både personal och patient. Och det är nästan det viktigaste för mig, mötena va. Fotografiet kommer någonstans som en del utav mötena, men inte som den bärande idén. Utan det är mötena va? Och den magi va, som ett möte kan innehålla, det är grejen. Det handlar om mig, antar jag. Bara om mig, va? Helt enkelt. Va? Och mina behov, min längtan och mina drömmar. Och vem jag är just nu. Va? Jag kan vara någon annan imorgon, va? Men just nu, antar jag. Här och nu. Ja. Här och nu, ja. Mm. Jag skriver upp det i ett ord. Här och nu.